Kan få låna den, nu behöver jag inte min pilbåge. Jag vill ta tillbaka sen om det är 10 år när jag kanske hittar en Exalted då. Jag har fortfarande inte hittat en Exalted! Jag har en level 92 gubbe på den här ligan, jag har fortfarande inte hittat en jävla Exalted Orb. Var ska man klippar?